Hallå allesammans, välkommen till mig Smutsen. Vi ska spela Hakuma Kojiro. Vet inte hur det uttalas. Ganryu 2. Det är ett spel jag har köpt helt i blindo. Jag har egentligen ingen aning. Jag har fodralet här. Det var billigt på Tradera. Lyckades jag plocka upp det för en tid sedan. Lite besviken på det som vanligt att det inte finns någon reversible covers. Bara det, så blev det minus på det här spelet. Så vi får se om det lyckas resa sig upp ur askan nu in i elden då. Det står så här: Miyamoto Musashi is back in Ganryu 2 to defeat his old demons and finish an ultimate fight faced with Sasakai Kojiro. Okej. Och det ser ut som att det är något sidoskrollat 2D-plattformsspel med shmup-inslag. Så det kan ju inte bli dåligt, tänker jag då. Eller hur? Alltså, sidoskrollat är ju alltid bra överlag. Och sen har vi ju då som sagt att det är shmup-inslag. Det verkar ju helt fantastiskt. Det var ju typ så det var. Jag kollade inte upp någonting av det här spelet. Och nu trycker vi plus. Så vi kommer igång lite i det här spelet. Så vi inte behöver höra regnet här då. Här ska vi se. Settings. Back. Controls då. Vi kollar lite kontroller lite snabbt bara så här. Så vi vet om vad vi har att göra med. Vi hoppar på B. Vi attackerar på X. Kunai. Y. Dash. A. Kunai går även att göra på press R. Call me right, call me left, run. Okej. Okay. Var det någonting som vi tyckte var ovanligt där? Nej. Bra, vi hoppar bara rakt in då. New game. Tittade vi settings. Skitsamma. Nu kör vi. Det var färgglatt här i alla fall. Mycket härligt. Sashi. Musashi! Miyamoto Musashi! Can you hear me? I know you can hear me. It's been a long time, hasn't it? You have defeated me! You have defeated my body! But my spirit still remains! I want my revenge, Musashi. Whatever it takes, or duel, our duel isn't over yet. Join me, Musashi. You have no choice. You only have a few weeks to join me or all of Japan will pay for your insult to me. You know where to find me, Musashi. Where it ended. Du är tillbaka alltså. Vi ska på något så här revenge plan här. I'm waiting for you in Ganryu Jima Island. But you know, that's impossible. Yet I heard it in my head. Det är lite anime-stuk-ish i den första rutan uppe till vänster där. Eller det är även det andra, men... What a horrible feeling! There is no doubt that he gave himself to the demons to defeat death and take his revenge. Those noises! Those screams! Demons! He wasn't lying. Must get to Ganryu Jima Island as soon as possible. Nu fick jag nog skit i ögat här nu. I'm coming! Jiro Sasaki. Hej! Okej, vad skönt. Det verkar vara 5 nivåer, så det verkar inte vara ett superlångt spel. Så det här är säkert så här score-based och spel man spelar om. Okej, det behöver inte vara så superstor. Så här blev det lite mindre härligt. Okej, go! Då ska vi se. Pum pum. Kunai antar jag är det man kastar. Combo. Byter olika skills. Och sen ska vi se vad det var. Firepower. Det är sådana här härliga klockor. Som, alltså katt som typ tassen går och sånt där. Jag skulle vilja haft ja, vi får väl se hur det här känns. Kan vi inte ändra, vänta, vi skiter här.
Jag skulle vilja byta plats på Y och X här. Kände jag på en gång. Oj, prosit säger man. Tack så mycket. Ska vi se, kan vi mappa upp det lite snabbt då? Jump på B är helt okej. Okay. Attack skulle jag vilja hellre ha på Y. Ja, så ja. Så, jag gillar att trycka på rätt. Fanns ju ingen... vad heter det? Svårighetsgrad att välja mellan. Vilket är lite ovanligt. Det brukar jag jättegärna vilja vara det i sådana här spel. Kaido. Men hallå, jag mappade ju om det här precis. Gjorde inte jag det? Y ska vara vanlig attack. Helvete spel. Åh. Nej, så där. Y, B hoppa. Hoppas det sparar sig nu då, denna gång då. Epic fail! Och new game. Och sen bara bra, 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 bra. Springer vi genom skogen igen. Det är tredje gången han får springa till den här ön, till det här stället i civilisationens värld. Och inse att han får göra om samma sak här. Nu ska vi se. Åh, nu känns det bättre. Dominera här ju. Okej, bra. Räckvidd efter vi upp. Hello everyone. I'm Shigeru Miyamoto. As we previously mentioned, in today's Nintendo Direct will reveal the first. Först att Nintendo Direct hoppar igång där. De har ju, vet inte varför den hoppade igång här plötsligt. Det var ju väldigt intressant. Jag bara, Shigeru Miyamoto. Jag bara, vad fan nu då? Varför pratar han i mitt spel? Bra! Kan vi pusha den här på något sätt? Det verkar inte så. Vi bara, nej. Det såg ut som att det kändes lite som att man kanske skulle kunna hoppa upp bland träden där. Ja. Nej då. Jaha. Det var en sån jävel. Behövde fler slag på sig. Ah. Nu kommer dubbel... Okej. Okay. Jag prövade dubbelhoppa förut. Det verkar inte hända något. Nu ska vi se om vi kommer upp. Bra. Åh, vad snyggt! Åh, skills. Plockar upp någonting där. Ah, okej. Okay. Bambu där var livsfarligt, typ. Indirekt. Nej. Ska vi se, okej. Okay. Firepower! Ignite! No! Vi hittar något secret här. Okej, okay, man springer fort och gick alldeles utmärkt upp över där. Varför gjorde inte jag det första gången då? Nice! Här då. Ja, jag trodde det var mat som ramlade ner där. Så sprang jag skulle plocka upp det. Så var det en sån där jävel. Ja, där hade vi mat. Så. Härligt. Springer ut till höger. Slakt!
Tjena geten. Du ska få testa en grej. Gå in och pröva. Gå in redeem channel points. Ska det finnas någonting där? Jag har tagit bort de andra och lagt till en. Se om du hittar, om du har den. Det är lite, jag experimenterar nu. Goat. Ja. Sis! Bam! Jag ska fixa så att det kommer några så här roliga GIF-animationer och grejer också. Ser! Pam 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 pam! Allt i din ära! Jag kan ju lägga till ljud på den där också. Jag tänkte geten får vara... får vara försökskanin, tänkte jag. Okej, okay, trevligt. Tre slag... Oh, jag dör ju typ nu. Jag har bara ett liv kvar. Ja, men jag ville bara... Jag ville bara lägga till än så länge. Jag ska försöka kolla hur man gör så här giffar. Jag har så jävla dålig koll på sånt där. Så jag vill kolla hur man gör giffar, så kan man ju lägga till några roliga animationer och grejer. De här, epic fail till exempel. Hur många channel points har du? Jag tänkte så att jag kanske kan... Jag kan ju sätta begränsning på att man inte kan använda dem allt för många gånger. Banjuro! Och där ja! Där ja! Och... Vänta mig lite då, kom igen nu! Nej! Aj! Boop, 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 boop. Så ja, det gick alldeles utmärkt det här till slut. 20 000! Annars blir det kaos, det kan jag lova. För man kan, jag var inne... Kan vi tysta den där? Nu ska vi se. Hoppas den inte ligger... Jo, det gör den. Hamlar den där nere. Pum, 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 pum. Nej, jag ska kolla hur man gör så här GIFs. GIFs, då ska vi se. Just det, det var ju där innan man gjorde det. Där innan man gjorde det. Ja, nu stänger jag av det jävla ljud. Bara mig. Tittar belöningar, kanalpoäng, redigera där. Anpassa, redigera den, bom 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 bom, och sen ska vi se. Så, nu är det väntetid, 5 minuter mellan man kan använda dem. De där fin symbolerna ska fortsätta fungera, i alla fall, de har jag inte ändrat på. Men de kom inte upp nu bara för det. Varför kom inte ni upp för då? Det var ett jävla sätt. Jag har ju kommit upp förut. Varför fungerar inte den? Alltid är det tomme fan någonting som ska hålla på. Det är ingenting som får flyta felfritt. Yeah, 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 yeah.
Allt är det något. Allt är, precis. Jag bara, ah, men schysst, nu fixar jag första liksom grejen där. Vart är mina symboler som brukar studsa runt? Det är jätteledsamt, adjö. Vänta, nu ska vi se här, nu ska vi se. Bam, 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 här. Kan det ha hänt någonting med bilden? Vi börjar med att... Varför kan jag inte centrera den till... Anpassa storleken till... Ja, just det. Låser upp. Remote wallen är där nu. Ah, nu kom inte goten upp för att jag stängde av den bara för att se om den störde den här konflikten. No, bara för att du vet. Ah, varför funkar inte min emote wall nu då? Ah! Ah, skoja inte att skiten kan bugga ibland. Nu blev jag irriterad. Ska jag kolla här. Just det, det är 5 minuters cooldown. Då kan inte jag heller testa den där nu. Ah, varför? Men emotval brukar funka överlag. Därför är det så här lite... som att jag kommer ihåg hur man satte upp emote wall. Jag kommer inte ihåg hur man gjorde det exakt. Fan också, nu blir jag irriterad på att... Jag gillar inte när saker... Saker ska bara funka för mig. Så är det bara. Saker ska bara funka. Och när de inte funkar, fuck de jävla saker som inte funkar. Jaha, okej, okay, men då får vi acceptera på att det inte kommer massa roliga. Funka or die, precis. Och nu ska vi testa att geten funkar i alla fall, igen då i alla fall. Vi ska gå in och sen tar vi bort den. Så, spara, puff! Ja, geten funkar fuffan, en sur jävla elak get. Ja, vi ska gamea i alla fall. Den här är ju jätte... Vänta. Är det något sånt här? Nej. Hur i helvete ska man kunna komma in där då? Jag kunde inte ens stasha förbi det. Ja. Nu ska vi se, vi har lite ont om liv här så vi behöver fokusen nu igen. Bara spimma, spam, slå här. Åh! Nu har jag bara ett liv kvar här. Ingen aning. Han spånar fram, han har ingen aning vart. Åh! Oh! Det var nog nära min död där. Nej, ingen mat ännu, ingen mat ännu. Nej, varför vände han inte sig om, jävla knarkare? Riktig elak get. Jag tog typ den elakaste get. Jag har... jag har nya lampor också jag använder. Jag tycker jag blir rätt... När det blir lite ljusare på skärmen här så blir det liksom... du bara gömde dig. Lite överexponerat skulle jag väl så påstå. Nej då.
Nej. Är det hyfsat styrningen då i spelet där då? Där ja! Nej, tog du ett upp där? Det behövde jag. Nu försöker jag bara spela så fort som möjligt, inte spela så bra som möjligt, utan nu vill jag bara spamma på. Ja, det gick inte att springa ut. Jag tänkte eftersom det är första banan, den borde inte vara så svår. Kom. Nej, vänta. Okej. De andra saker som folk har kastat har jag kunnat ha slagit bort, men inte de här. Okej, då vet vi. Vet vi att det är olika nivåer på om det är en boss eller ej en boss? Kom igen. Och så ska du snurra nu igen. Nej. Varför gick jag in i den här? Easy! Jo, jag har ingen aning. Jag kollade på baksidan på det här spelet. Jag köpte det över Tradera utan att ha kollat upp det. Och då såg det ut som att då hade de tagit kort på baksidan och såg ut att typ vara en schmupp-ish inslag i det 2R2D-spelet. Så därför bara, okej. Blir inte för dyrt, då köper jag det. Och det blev inte för dyrt, därför köpte jag det. Åh, det är olika akter också. Okej, vad bra. Då är det alltså 5 stages. Nice, med många olika akter. Det är bra, sånt gillar jag. Jaha, okej. Det är lite Donkey Kong här. Neo Geo 99. Fan, hade Neo Geo spelat så sent? Dog inte den typ 92? Ja, den kanske kom typ 94 eller något sånt där, men ja. Ska vi se. Boom! Så ja. Hej då. Hoppas de inte... Ska vi se här, nu ska vi se. Oh, perfecto mundo. En Neo Geo back in 1999. Vilka som gjort det här spelet nu då? Just for Games. Kanske är de som har släppt det. Pixel Heart Studio Storybird. Whatever. Retry. Får vi börja spela om från början nu igen? Nej. Ja, det får vi. Damn it. Ett sådant spel. Det är bara, suger du, då får du spela om från början. Riktigt så här old school. Man blir bestraffad över att vara dålig. Sånt gillar jag, säger jag. Det är helt rätt. Old school cool, som så bör. Precis, det ska inte vara så här save states. Jag tänker bara, man kunde ju varva Super Mario Bros 1 utan massa save states. Bara springa igenom alla nivåer och allt sånt där liksom. Då borde man klara de här spelen också. Det är bara att folk inte har tålamod och lära sig spelen idag, dagsläget. Utan man bara, save state. Mår dåligt att inte ha en checkpoint. Vänta bara 10 minuter så sitter jag och gnäller över att det inte finns någon checkpoint i det här spelet. Nej då.
Nej, det där var lite orättvist. Han stod och väntade. Ah, vänta. Jaha, nu kommer jag upptäckte kom på att man kan ju walljump på det här spelet. Helt plötsligt så låste man ju upp typ... Fler... Men hallå! Fler gömmor och sådär överallt. Nej, han är inte fram. Får vi ta lite... Ja, det gick i vägen. Förklara upplägget, då blev det tämligen låg. Vänta, nu ska vi se. Alltså när man väl lärde sig spelet så var det bara springa igenom. Precis, visst var det så. Det var ju bara springa igenom spelet liksom när man väl hade lärt sig Super Mario Bros. 1 och allt sånt där. Och man började inte ens warpa. Jag spelade det på stream för typ... Var det typ nästan 2 år sedan. Och då skulle jag klara alla banor från 1-1 till 8-4 i följd. Utan warp, så jag tror jag klarade det på under strax över 2 timmar tror jag. Men du såg att samma gäller egentligen Ghost and Goblins också, men det lärde jag mig aldrig helt. Du, Ghost and Goblins, det är ett sånt här spel som jag bara känner att nej. Tack för att du finns och är svårt, men ingenting jag lär mig. Den här, jag skulle vilja veta hur man kommer till den där. Aha! Åh, jag trodde inte man kunde hoppa in här, jävla trams. Okej, bra. Bra smutsen, bra. Nu har jag bara 2 liv kvar, eller 2 träffar kvar. Nu, okej, nu är vi här. Jag trodde vi skulle komma till oss redan. Ah, kan bara slå en gång i luften! Jag är så van att man kan spam-attackera hela tiden. Ah, ja, okej. Det är inte värt att spela idag. Ghosts and Goblins, inte det värt att spela idag. Det här spelet är värt att spela idag. Om man är tillräckligt skicklig typ var bra på sådana här spel. Nej, det där är lite orättvist. Nu tycker jag att det inte förtjänar att bli träffad utav. Spånar ni fram där? Jävla knarkare. Där, där. Uh-huh. Bam, bam. Bam. Jag tänkte att jag kanske ska ta det lite lugnare så vi klarar banan. Det är skit! Alltså jag... Tyckte det var svårt när det kom. För att det var svårt när det kom. Och sen har jag inte liksom brytt mig. Vad i helvete? Ah, är det du som... Parasit. Och sen kände jag bara att nej, det är liksom lära sig kontrollen och allt sånt där. Jag har sett typ, vad heter han, Angry Video Game Nerd så det. Spelar det här spelet från början till slut utan några större bekymmer egentligen. Och man får inte tappa dolken i princip emellanåt. Jaha. Då var jag inte tillräckligt snabb. Nej, blev träffad igen. Jag har inga kunais kvar. Jag kunde inte kasta någon mer. Ah, just det, jag hade begränsat sådär. Ah, nu är det död, nu är det död. Thank you.
Easy. Här försöker jag vara duktig och bara liksom använda kunais och grejer och det, men nej, det är bättre att bara spamma sönder honom. Det är ungefär som, vad heter det, Battletoads också till NES, ett sånt här spel som man bara... Hade ju ingen möjlighet att spela det som barn eftersom det var typ ingen som hade det spelet. Du ska vara fokus på att försöka hoppa. Kom jätten fram. Jag såg inte den. Jag vet inte att 200 är bra score heller. Där är man framme. Det är därför jag ska sätta ljud på den så att jag hör när någon använder såna där saker. Kan du förstå hur många poäng Marcus kan ha? Den trogna Marcus. Fake news Marcus, minusmannen. Jag trycker igång för mycket där. Han håller på för, ja, vad fan är fake nu? Jag vet inte vad fake nu så här. Han brukar vara pålitlig, men han var ju inte här förra fredagen heller, så jag misstänker att han kanske har skaffat sig ett socialt liv eller något sånt där. Vad vet jag? Fake news. Bam, bam. Ska vi se här. Där. Ska hoppa också, jag glömmer bort det emellan. Så här. Hinner jag fatta den där och sen bam bam. Attans. Okej, jag har 2 träffar kvar på mig sen är jag död. Det kunde ha kvar, det känns lugnt. Vi behöver bara lite hälsa. Där ja. Aj då! Det var bara en träff kvar. Oh. No! Så använde jag huvudet och dog. Somnat på soffa kanske. Var en jobbig vecka trots att allting var perfekt för honom. Okej. Det finns en checkpoint i alla fall sådär. Det var ju schysst. Frågan är om den är bra eller dålig med tanke på att man blir väl... Okej, där var den igen. Okej. Jag träffar saker, men inte det. Aj. Nej. Nu är fokus här. Yeah! Skönt. Ha det bra, Ed. Lurka i lugn och ro. Vad kan man göra? Kassa för... Aj! Aj! Där ja, kolla. Fint.
Nu vet inte jag hur vi ska gå här, för nu börjar vi... Oh! Hidden treasure! I like it a lot. Fy fan vad det här spelet, när man lär sig att memorera allting i det här spelet. Det gick att lura honom, komma från andra sidan. Okej, okay, det drar vi ifrån. Har inte någonting? Nej, jag kommer ingen tänka uppifrån. Nej! Det är as. Där. Vi finns en möjlighet att... Ska vi se om vi kan... bomma dubbelhoppet. Vad nära! Vi prövar en gång till, vi prövar en gång till. Nej, jag var lite för seg med att hoppa där. Nej, men jag vill ju maximera precis där. Okej, han vill inte greppa tag där. Då struntar vi honom då. Jag tänkte bara, okej, bra. Där finns det ju loot, tänkte jag. Sen bara sådana här knarkare som håller på att kasta massa jävla silar mot den. Okej. Ja, 9 kvar. Just den där använder inte så ofta. Oj. Nu upptäckte jag att jag hade lite halvtaskig hälsa plötsligt. Kom igen då. Wow, hidden på ett extra liv. Åh, gud vad skönt. Nej. Okej, jag kanske kan dasha på dem där. Alltså, köra en snabb... Kan hon ge mig mat? Okej, det var skönt. Och det var mycket mat också. För då tror jag att vi bara ska göra sig sådär! Du ser. Okej, vi tar en liten dryck här. Det är bossfight. Eller? Otsu, what are you doing here? It's far too dangerous. Otsu? My dear Musashi, I love you so much. Why not come home together? Why don't you stop fighting, Musashi? Join me. Let's rest. Let his demons do their job. That's none of our business. Right. The only thing that matters is us, isn't it, Musashi? Ska bara kolla här lite snabbt. Det känns ju... Vad synd på den matchen där. Ursäkta mig. Yes. You will not get me. You're not Otsu. You wouldn't have called me Musashi in such a critical situation. You would have called me by my other name, Takesu. Sending demons to kill me, Kojiro? Have you lost your honor? Hey, demon, having assumed the appearance of Otsu, show me your real face.
Kiki! Kiki! Oh, ah! Oni Otso! Hej, Oni Otso. Vilket leende du har. Well done, human. You will never get to Gandrojima. This fool called Yoru believed he could use us, but by making a deal with us, he simply opened a door that separates our two worlds. You're all going to die, insect. So, I was right, Kojiro. Did offer his soul to the demon. Of course. You won't make it alive. Monster, I'm going to slaughter you. Bring yourself! Okay. Cue boss music. Okej, okay, nu kör vi där. Jag vet inte vad det här är. Burn you evil! Okej, okay, nu kan jag vända mig. Nu ska vi bara göra... där skulle vi vara i mitten och ducka. Okej, okay, jag dog nu. Så, kul, bra. Trial and error. Okej, okay, första attacken var uppifrån på något sätt. Då ska vi hålla oss undan åt sidorna eller sånt där. Och sen kommer man över i en båge. Då ska vi vara i mitten och typ ducka. Eller hur? Var det inte så vi upplevde att vi skulle typ... där. Så spammar vi bara. Spam. Så duckar vi. Så springer vi upp. Spam. Okej. Okay. Oopsie-doopsie. Ah, oh, see. No! Åh, hoppas jag hade lite kvar. Det hade jag. Bra. I have learned no your patterns. Yes. So. Bam. Ducka. Ska vi se här och så går vi lite åt sidan bara. Duckar vi igen. Och sen bara... I will destroy you, my robots. Aj då. Bam! He's ett liv kvar. Powerful. I'm only the scout of an army much more powerful than me and you. You can't win this war. You will perish along with this world. Jag kan inte springa så att det... Stage clear! Okej, det var akt 1. Eller stage 1 var 1 och 2 akt. Vad skönt det. Kanske vi behöver inte spela om stage 1 någon mer. På 5 stages. Akt 1 är då. Ja, men jag gillar artstylen de har i det här spelet. Kontrollen är ju... Okej, okay. Jag var tvungen att kolla, självklart. Ja, nu är det mitt sista liv. Nu får vi skärpa oss här. Jag var tvungen att kolla om det fanns någonting nedanför. Det var liksom, det var inte det lättaste att se, tycker jag. No! Retry. Of course retry. Bara vi inte börjar på 1-1 så är jag nöjd. Utan att det är 2-1. Yay! Lite bra. Finns det ändå i checkpoints i spelet.
tar vi lite lugnt här bara så att vi... Åh! Spottar du på mig, fågel, eller? Såg ut sådana. Han gapade glatt och flög iväg. Nej, flyger åt fel håll nu. Jag är också så här nyfiken att här tror jag att man kan hoppa ner. Yes! Kolla, mycket extra liv här. Oj, slog inte sönder allting heller. Frågan här hur lätt det... Okej, okay, nu vet jag om hur man kan köra på sådana där. Man ska dasha fram och sen går man till attack, va? Smutsen har sold the case, vet du. Bergsklätt det här. Va, du? Nu spanar ni ju fram från ingenstans. Ett jävligt oschysst beteende. Då ska du precis använda healing sun! Damn it! Extra liv. Nu var det 6 liv ändå. Det är ju behagligt ändå. Det kändes som att vi kanske skulle ha klättrat uppåt istället, men... Nu blev jag ju nyfiken hur det ser ut här uppåt bara för det. Ganska odramatiskt död kom så här uppe. Jag tycker jag förtjänar lite hälsa för att jag spelar dominerar i för stunden. Däremot så fick jag ett extra liv. Det är ganska bra schysst och det också. Nu dog jag. Det var ingen som såg det, men nu gjorde jag. Såg ut som att jag bara ramlade ner och landade lite mjukt. Men det var att jag var lite styv i benen där, därför... Men... attan säger jag bara. Struntar den, vi hoppar uppåt istället.
Där var det bra. Got him. Okej, man kan titta ner efter en stund. Oho, du, den där sen, den var inte riktigt planerad. Det var jag som slant lite med fingret och så blev det ändå ganska lyckat, det gillar jag. Jag gillar när saker som inte menade blir bra. Som typ när man lagar mat till exempel, man bara, oh nej! Nu hade jag alldeles för mycket kokain i maten. No! Okej, det där gick inte bra. Och så helt plötsligt blev alla jätteglada och tyckte det smakade jättebra i alla fall. Det är liksom ganska, det är liksom en schysst sidoeffekt på att man råkade ha kokain i maten liksom. Och olyckshändelse liksom. Nu är det inte så direkt att jag tar hand och håller eller har mycket kokain, men det var bara som ett exempel. Men super. Mycket fängs överallt. Det där är, när vi hoppar ut där, vi ska klättra ner istället. Vi ska inte bara hoppa ut och köra Geronimo och hoppas på det bästa, utan vi ska ge oss en ärlig chans den här gången för jag kan klara det här. Så jävla skitfågel som håller på att spotta där uppe. Bra. Så kom på att hoppa du ner och bara tycker att livet är helt underbart. Man får två i hälsa bara. Ta väl det där då. Ha. Typ 12 000 gånger på samma ställe. Vad fan händer? I am the floating master! Ja, det där gick ju bra. Jag flöt igenom Bumbibjörnarnas mörka skogar och landande ändå i Japan. Oh, så slarvar jag bort den då! Oh! Jag ska inte ha så bråttom, jag ska ta det lugnt istället. Men då är jag så orolig. Jaha, nu fick jag börja tillbaka här. Satan skumt sekor var det precis. Då hoppar han ner där och knäar mig. Allt enligt planen. Så hoppar vi upp. Vi tar lite kunai. Så vi tar lite skor. Vi låter den komma fram där. Vi viftar på fågeln och tycker att han är en jävligt ful fågel. Vi hoppar upp och tar maten. Vi springer vidare här och tycker att den där fågeln slår vi. Vi kastar in två kunai. Så den hoppar vi över. Så nu är vi. Got it. Åh, jag tänkte säga det. Hade han ner mig nu så att jag skulle dö här, då hade det varit game over på riktigt, känns det. Inombords hade det känts som game over.
Jag förstår varför man får massa liv på den här banan. Med tanke på hur lätt det är i... Att dö, det var så jag tänkte. Ja, nu har jag bara en hälsopeng kvar här. Nu springer vi bara, nu springer vi bara, nu spammar vi, nu springer vi bara, Geronimo! Då har vi hade full hälsa här. Det är typ 2 sekunder. Sen valde en fågel att... Okej, vi tar hand om dig först. Då ska vi över den där, fågel bort, så där ser vi... Och så därför då? Så kan man göra. Okej, jag tänker inte springa ut åt det hållet och... Nu har vi kommit in i ett bättre stim här igen. Vänta. Ja, vi måste kunna stå där. Perfekt! Vi fick någon struts, eller på att säga. Det såg ut som en flyttfågel. Oj. Boss fight! Hej! Takon, is that you? No, this is another trick! So, Musashi, how would you like to be tied to a tree until you die? Inte det bästa, va? Gud, vad konstigt färg. Vänta, jag ska... Har vi inte den här uppe nu? Till färgerna lite. Jag vet inte vad svart. Vit för det. Nu är jag inte lika orange i ansiktet i alla fall. Ja. Så, nu kör vi vidare då. It's all very well to talk about the past, but let's hope it's you. Tack. The ruse doesn't work, demon. Okej. Okay. Come on. Okej. Okay. Thunder! Power! Jag tänkte innan jag dör. Oh. Nu, kom nu till exempel. Jag skulle toppa ut när jag skulle ju dödat fjaktbasslaget. Tjena Master Shinobi! What's up? Orkar vi inte läsa vad han säger igen? Han kastar ut någon boll med pil här. Ska vi stanna där kanske? Där var det helt. Då kastar han fler bollar. Han kan slå mycket längre där. Nu ser den där kommit en gång. Sen kan jag spamma ganska många attacker här. Så ska vi... Ska vi se, elden... Aj då, den nådde mig.
Så ja. Jo tack, det är bara bra. Hur står det till själv då, master? Master Shinobi. Det är bra faktiskt. Det är fredag kväll. Allt är härligt. Fredagar. Sitta och spela någonting nytt som man aldrig typ överlag typ aldrig har spelat innan. Det är, liksom, det är lite halvkul faktiskt. Oftast. Nästan jämnt. Hur står det till själv då? Denna fredag. Väldigt intressant banlayout där jag tänkte. Och nu är frågan vart man ska någonstans. Alltså... ja. Den åker runt. Jag kan inte styra den på något sätt. Jaha, nu. Vi kör lite wall jumps här och spammar vi bara Kuttar vi tillbaka bara allting dött. Coolt spel. Jag fick jag lära mig av geten då. Det här är ju Gangryu 2 som uppföljer på ett Neo Geo-spel som släpptes 1999. Köpte det på måfå utan egentligen ha en aning och jag såg att det var så här 2D-plattformsspel och det är helt okej för att säga då. Aj då. Nu vet jag, jag kanske ska dasha där upp också. Jag har bara ett liv kvar så nu kommer jag typ dö. Food, så härligt. Nej, så att det här är helt okej. Det är bra tempo i spelet. Sen får man ju det är sånt här spel som när man väl lär sig banorna då blir ju spelet vilka vägar där spel där kanske banorna lättare och lättare vart efter och allt sånt där så att, som vanligt om man säger så när man spelar spel. Men alltså hur svårt kan det vara? Nu har jag bara ett liv igen. En hälsopeng där uppe till vänster. Ohoho! Perfect timing. Han landade på mig, det var orättvist. Nu har jag bara ett liv igen. Det är konstigt. Oh! Nej, där kommer vi inte upp. Då måste vi kanske... No! Så fick jag kasta mig på mig. Nej, så att jag vet inte. Det här spelet tror jag kostar om man ska köpa det från någon butik runt typ 300 spänn. Jag plockar upp det här på Tradera. Det var ju faktiskt inplastat fortfarande när jag plockade upp det. Jag fick ju ta bort plasten, men jag betalade inte så mycket pengar för det. Det finns säkert i någon e-shop att plocka upp billigare om man vill det. Jag såg en massa lampor där ute, så jag ska se om jag kan bara... Ser! Hidden treasure! Every day!
Och sen försöker jag hålla lite tempo också i spelet här, så att det... Man kan ju ta det lite lugnare. Men jag vill ju visa att jag är en skilled gamer. Kanske trots att det inte ser ut som det, så vill jag försöka bevisa det. Som sagt, som jag sa, skilled gamer. Klarar inte ens av att hoppa mellan två plattformar. Jag spelar på Nintendo Switch. Stämmer bra det. Stämmer bra det. Nu börjar botten igen här. Jag vet inte vart det här är släppt någonstans till. Borde ska vi kolla upp. Kan gör ju två. 249 såg jag första träff på typ spelbutiken, Elgiganten och annat så här tramps. Finns på Steam för 17,99 dollar när jag sökte på det, om man vill ha tag i det där. De som har gett 4 av 10 betyg, jag tycker det är bättre än 4 av 10, för det kan jag ju säga alla dagar i veckan. Men någon annan har gett det på Amazon, kundbetyg 4,6 och 5 då istället. Ja, det fanns inte så mycket mer. Just for Games och Pixel Heart som är publishers. Gunryu is a 2D platformer set at best. It's the sequel to the Gunryu game made by Visco on the Neo Geo back in 1999. The universe will take place in a feudal fantasy Japan, which is strongly inspired by the story of Takeso Musashi, whose adventures are unfolded in series of books, mainly The Stone and the Sword. 6 av 10 på Steam. Ja, oh, whatever. Så att kan vara värt att kanske plocka upp på någon sale eller något sånt där sen när det kommer. Nej. Kuta. Ibland ska man bara kuta så här. Och sen kan man kuta tillbaka och spämma alla attacker. Så. Då vi hälsa igen. Ska vi ta alla bonusgrejer där uppe igen? Skönt såhär ljud såhär. Det där landljudet såhär. Det är klassiskt såhär ljud när man slåss åt i spelet. Och med limpan också! Hur är läget då, limpan? Den portugisiska enprocentaren. Oh. Nu måste vi hoppa här också. Nu ska vi så där. Nu kan vi ta honom. Livet leker i 2 dagar. Det är helg. Mm-hmm. Livet är en fest. Håll med om det, folk och flä, om livet är pest. Fyllan värmer bäst. Nu ska vi se, nu ska vi inte dö här uppe igen då. Så kommer en knarkare på en, vad heter det, en flygande matta och kastar en kniv i ryggen på. Där, nu har vi i alla fall 2 i hälsa kvar när vi kommer upp hit. Nu. Ah! Död. Victory. Ja, vi har varit i North Cape. Jag tror att North Cape
Det hände ingenting där första gången. Det hände en massa saker den andra gången. Vi rundade av väl precis där, tror jag. För jag fick ju, vi mötte ju Golem Twins där. Och det blev jag ju uppäten av den bossen. Och då fick jag gå och grinda upp lite levels. Typ, jag gick och grindade i typ 20-25 minuter. Och sen slogs vi lite och... De skickade tillbaka alla andra profeter till olika tidsåldrar. Chrono försvann. Vi gick upp till North Cape. Och där kom ju Magus. Och så sparade vi efter det, va, tror jag. Chrono och sånt. Vi fick ju skeppet där också. Barf. Skeppet Barf. Om man säger så. Så nu får vi se vad det innebär sen då. Nu kör vi vidare. Nu ska vi överleva här. Hopp. Så ja. Jaha, skönt. Det fanns en plattform där. Jag såg inte den. Nu ska vi se. Ska vi kasta pilar? Ooh. Va, nu gick det... Nej då. Åh, jag tror det bara var en vanlig... De här flygande mattorna som kommer upp och tycker att de är jätteroliga. De kommer upp och alltid typ kastar en pil i huvudet på. Det gick inget bra när jag försökte spela här spelet snabbt, så därför spelar vi lite lugnare just nu. Det märks väl att jag tar det lite lugnare, va? Jag hoppas det. Men. Hopp! Så. Oh! Dåligt. Nu har vi full hälsa i alla fall. Trevligt. Sneaky. Fick växa liv och grejer där. Nu ska vi se. Healing Sun. Om vi kommer till boss. Vi har Healing Sun på. Vi brukar inte använda de här special... skill pointsen här, så nu känns det som att det kan vara bossar. Då kanske vi ska se till att inte dö första gången. Still alive! Jag måste sätta ljud när någon använder min första skapade channel points reward som man kan använda. Jag måste ha ett ljud på den. Oavsett vilket ljud det är. Jag tror man behöver ha det för att den ska kunna synas, tror jag. Jag fick inte fram den annars, om jag säger så, i programmet, om jag tog bort den. Pröva nu då, geten då. Pröva nu. Bara så att du får använda upp dina poäng.
Nej, den funkar nu. Ja, då var det nog bugget förut då. Men min... vänta, nu... Vi byter... Nu ska vi se här. Emote-wallen funkar inte någonstans. Undrar varför den har buggat ur. Ah, skitsamma. Nu har vi i alla fall den emoten. Det händer grejer ibland, vet du. Jag försöker steppa upp mitt game ett steg om året. I can't be gotten rid of that easily, even with other world technology. Jag såg att den blev postad. Jag har inte orkat trycka på play ännu på den. På något sätt så känner jag mig väl inte... Ja, jag är så här... Ja, jag har inte sett Sonic 2 ännu som kom för något år sedan. Och så här, det är så här... Den var kort. Var den kort? Men nu är det bossfight här. You want to reach Master Kojiro's castle. You can't... Fight our strength and technology. His revenge is assured. He's a coward. He has lost his sense of honor. Let him come. Die, Musashi. Bye bye, balloon. Vad här? Oh yeah! Jag tyckte att det såg ut som det skulle vara så. Infight. Super. Ja, man kan hålla inne här. Så vad fan, nu. Jag har inga liv kvar här typ. Jag har en typ kvar. Jag är faktiskt 6 meter igång. Du, det har inte det bästa smutspelet. Det är inte direkt Life Force det här, eller Gradius eller något sånt där. Och ny taco! Okej, tror vi på det här. Ja, schysst att använda superbeam och missar! Ska vi se om mina smuppskills kommer in i takt här. Nu är jag död, nu dör jag. Nu kommer en superattack snart här. I knew it. Jag skulle ju följt med runt. Jag har haft kärringtorka no life abort med, men nu har det till. Alltid kul med tid över. Jag önskar att jag hade mer tid över. För det är liksom mer tid över betyder ju mer gaming. Nu har man ju ett barn man ska försöka på något sätt göra civiliserad. Jag sitter och spelar Roblox. 4-åringen och skjuter folk. Det är jätteskönt. Jag gillar det. Han har börjat i tid. Nu. Kom. Där! Nu är vi med, han ska dasha framåt! Den var vi beredd på, eller hur? Vi såg hur förberedd jag var på den. Men alltså vad hade du åker skepp, fitt, korv, du åker så satans långsamt.
ska göra lite mer damage på tidigare så att vi inte kommer in i den fasen. Eller ha mer hälsa när vi kommer till den fasen. Då är han död. Ja, okej, nu räcker den möjligheten. Nu rök alla möjligheter. Fickor. Ta inte mina ord på det, va? Där. Got it. Kolla! Bolla. Du har inte gamat så här mycket på 9 år. Så här mycket som jag har gamat sen jag började livestreama för ungefär 2 år sedan. Och är ju... Så mycket har jag inte gamat tidigare riktigt. Nu ska jag försöka fixa GIF också. GIFar som man kan använda det där till också. Så att det kan vara lite roligare saker att läsa in grejer på. Sen måste vi få igång motwallen igen. Ja, jag kan det kan jag lägga. Han hoppar över. Ljudemotes, vill du ha ljudemotes, ska jag säga. Det förstör en del tycker jag i spelet, tycker jag. Kanske funkar så här fredagkvällar och sådär och det, men inte när jag spelar typ... Jag tycker ljud förstör så mycket. Bum. Dödskallar med en kungakrona. Men... Jag tycker det är orättvist att jag inte kommer upp på taken. Afrikan. Asiat. Sydamerikan. Ryss. Turk. Vilka länder är det som har konflikter numera? Säg alla länder som ligger i konflikt. Qatar. De kanske inte har något... Ah! Konfliktländ. Saudiarabien. Du sitter inte i 8 timmar och spelar skitspel och hänger med i chatten liksom. En ryss-turk måste vara som en turk. Ja. Nej, men alltså, jag förstår ju liksom om man sitter och spelar så här MMO-spel till exempel. Du ska sitta och spela Final Fantasy 14 i 6 timmar eller något sånt där. Det händer inte så himla mycket. Men liksom... Jag försöker ju undvika sånt här. Så försöker istället har jag liksom en... Försöker hålla en dialog istället än att folk ska sitta och fjompa sig med ljud. Då är det bättre att det är mer såna här emotes med bilder istället. Jag kommer dö här. Spelet gick upp lite i
svårighetsnivå ska jag inte säga, men... Ja, ah, nu kom jag upp! Okej, det verkar inte finnas något här uppe. Jag dör här snart igen för att jag spelar så jävla dåligt. Jag behöver koncentrera mig lite här. Självklart, självklart. Bam! Bam, bam. Hund! Fanskap! Rusturken attackerar. Det är det jag gör. En rusturk, jävla skitturk. I alla fall i dagens samhälle är det så en rusturk ingenting jag föredrar. Åh, kolla vilken snyggt hopp. Han har inte chansen där, rusturken. Rusturk, ja, slog ihjäl honom. Slå istället för att hoppa in i honom. Där du... Nej! Dumma rysturkar kommer där nere. De här lila hund... rysturkar, du... Pam, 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 pam. Där kommer du. Så där är du med. Bra. Bra. Åh, så kommer du. Alltid bakifrån. Men. Jag började bara kämpa för att lida min egen frustration. Rasismen flödar. Så länge en ryss är... Ja, rasism är helt okej så länge den är riktad mot ryssar. Trots att vissa ryssar inte har gjort någonting så får man helt bara ta deras lyxjakter, tvinga dem sälja fotbollsklubbar och allt sånt där. Trots att ryssen i sig, den personen i fråga, inte har gjort ett smack. Men... Åh, då fick vi lite mat här igen. Åh, skönt. Ja, ja, precis. De försvarar ju bara Ukraina nationalist... Nationalister. Det roliga med ryssarna eller Ukraina här är ju att alla som är mot regeringen dödar dem just nu. Och man bara, och det accepterar våra västerländska ledare liksom. Tycker att det är helt okej liksom. Eller typ sätter dem i fängelse, alla som är mot liksom deras ledarskap liksom. Här är en liksom konstig syn på saker och ting, tycker jag. Bam!
extra liv. Allt är trevligt med extra liv. Anta att vi ska upp på ett eller annat sätt. Alltså, och sen bara, okej, okay, nu har vi fyra fiender senare, så har jag bara typ ett liv kvar. Det är lite så här. Slå kanske? Jag tycker det är så konstigt i den här konflikten är att Sverige brukar ju vara stolta över sin neutralitet och inte ta ställning och det. Och sen är plötsligt så bestämmer vi att vi ska bara skicka massa vapen till Ukraina i den här konflikten. Och det tycker jag är lite lustigt. Då tappar man ju sin neutralitet. Och i princip så är det så att man hetsar då mot ryssarna över att man tar parti här. Även fast jag inte på något sätt stödjer... vad de har gjort och allt sånt där. Men jag menar just att man kan inte vara neutral och säga att man är neutral om man skickar vapen till ena parten liksom. Det är lite konstigt då. Och sen är det bara vissa som är ryssar i det här landet eller har rysk påbrå som man liksom också säger att ni är inte okej. Nu gick det bättre där. Wow. Nu lärde jag mig hur man skulle göra det. De där hundarna gillar jag inte. Det påminner om såna här i Russian Attack. Inte hundarna därifrån, men de gubbar som kommer och sen hoppar. De gillar jag inte. Ja, Sverige övergett nu neutralitetspolitiken. Det gjorde man ju. När man började ta ställning till en massa saker som man inte tyckte att man ansåg att de heller skulle ha mandat till att göra. Intressant boss här. Man klagar på Sverigedemokraterna i Sverige och sen skickar man en vapen till nynazister i Ukraina. Riktiga nationalister. Ja, men Sverigedemokraterna är ju hotet mot demokratin i Sverige. Och det är de man måste på ett eller annat sätt fixa lagar till så att de inte får makt. Nu ska vi se här, nu ska vi köra bossfight. Vi har ju fyra hälsar. What now? Now a demon in the form of Jotaro. Seriously? That's too much fan service for me, Kojiro. Damn, the effect is not working. But the master told me it would work. I know my friend are safe from your little tricks. Your tricks don't work on me. Instead of running away, face me and get it over with. Master Kojiro, okay. Jag vet inte om, jag kan inte hur man ska uttala de här med som olika andra tecken ovanför sina japanska. Whatever. Give me this infernal machine. Do you really think you can defeat me? Human. En garde! Oj, I must follow him and stop him. Ah! Kolla, jag följer efter en maskin som åker iväg. Vi springer i fattan.
i midjedjupt vatten. Du kommer springa i fatten i midjedjupt vatten. Om inte de här geisha-kulorna hinner göra livet surt för mig. The anal beads. Oj, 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 oj. Jag har slog det sist också. Nu är det bara brass, brass, brass. Det är en stege på framsidan. Här då. Okej, okay. Jag fjärkte bara lista ut hur man ska göra på honom och det var väl liksom lite halvbesvärligt ändå. Jaha, okej. Okay. Ja, men då vet du, då ska vi använda kunai på den där jävla... ryssturken där framme. Så! Onwards! Nu kommer jag garanterat få träff av den som kommer med 5 som jag så gladligen var så kaxig över att jag klarade av första försöket på. Kommer in från luften. Från alla håll och kanter kommer de. Försöker göra livet surt för mig. Det de inte vet är att jag har 7:e sinnet. Det sinnet som alla andra i hela mänskligheten saknar. Det står hopp, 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 hopp. Nu kör vi då. Dubbelhoppa kast. Här då. Nej då, dålig timing där. No, come on! Le smuts, le fail. Zero death. Nu ska vi se, nu ska vi inte få en träff här i början. Och det är schysst att det alltid är ett upp här som har alltid fått extra liv. Håller jag på att få en träff av en jävla mina. En geisha-kula. Fick jag en träff här istället? Oh!
var inte direkt som att vi var på väg att ta slut med såna här kunais eller vad de heter. Full hälsa, nu kör vi, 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 nu kör vi. Nej då, han är topp 8 där. Boom! Shakalaka! Är det någon som ska göra någonting roligt i helgen då? Nu är act 2. Kyoto! Ska du grinrunka lite? Straffrunka dig själv liksom. Hunden skiter med mig. Okej, nu ska vi se. Nu ska vi se. Nej, vänta. En, två, där, pop. Oh! Okej, kan jag äta hopparna? Jo. Nej, jag skiter med den. Jag fixar 1000 med koda självmordsspel förresten. Härligt. Kul för dig. The GOAT! The video game producer! Aj då. Äh, men nu, två gånger ingen gång. Det är inte så man säger. Nej!
9 år på backen. Var det 9 år på backen? Jag var bara 3 år var jag på backen bara. Tredje året då regnar det och jävelskap, kommer jag ihåg. Fick jag extra liv där, eller vadå? Ja, men jag kommer från ingenstans, det är så orättvist. Du kör alltså mus med vänster. Vad menar du nu, Limpan? Ja, gråtrunka. Aha. Varför jag spelar på kontroll? Men varför undrar om jag har musen i vänsterhanden? Apropå ingenting. Aha. Ja, det, jag har... Jo. Ah. Just det, jag delar med mig den där. Jo, jag har musen på vänsterhanden. Eftersom jag är vänsterhänt. Det skulle bli tvärtom för er då. Jag trodde också att det var något roligt skämt. Men han bara kommenterade min bild på Discord. Som är helt okej att göra. By the way. Jag tror det var någonting att geten sitter och gråtrunkar där vi skulle kommentera grejer. Nej, så var det bara att vi sett dem. Men... no, nu dör jag här igen. Jag vet inte, jag tyckte inte ens A för att dasha framåt. Talar av egen erfarenhet, Limpan. Men slå någon gång! Men hoppa. Så. När det kommer till mus så lärde jag mig att styra med höger hand. Så jag kan ju styra musen utan problem med höger hand. Men det är därför jag blir så irriterad på typ det här vasst. Det funkar liksom inte riktigt för mig, för det kör jag med högerhanden, vilket gör att min tumme är ju helt obrukbar. Vilket gör att jag kan inte liksom, har inte samma knappfunktionalitet så. Så när jag brukar köra smupp eller shoot'em up-spel, om man säger FPS-spel på datorn, då brukar jag ju mappa om allting till numpad, sen gjorde jag förr i tiden. Så jävla muppig var jag. Nu gör jag typ ingenting. Nu spelar jag inte smupp-spel längre typ. Starkare. Eller smuppspel spelar, men inte FPS-spel. Jag spelar några FPS. Nej, jag spelar typ inga FPS-spel. Jag ska inte ljuga.
Nu har jag i alla fall lite hälsa när jag kom hit för att jag tog det lite lugnare. Då ska vi se. Då ja. Då ja. Använd tårarna som glidmedel för maximal misär, lyxrunk. I gamla scroll så att man ska försöka domna av en så känns det som att det är en främling. Jag kan säga det att det är ingen främling med vänsterhanden, bara så ni vet. Jag tar död på den myten för en gång här. No! Jao! 70-tals wisdom från Fibban.